Jaha. Hej och hjärtligt välkomna. Behöver ju inte vara så nära, men det är man ju inte riktigt van. Till årets sista fullmäktige. Och nu ska vi se, jag ska ha fram lite papper här. Jesus. Nu blir det sådär. Men jag ska prata lite om att vi hade ju egentligen tänkt försöka köra det digitalt idag. Men vi i presidiet känner oss lite ringrostiga på det och ville gärna ha lite tid på oss att öva innan. Så att det blir inte digitalt förrän till aprilmötet i så fall. Därav så träffas vi idag. Och därmed förklarar jag sammanträdet öppnat. Och så ska vi ha upprop. Jag kör när jag sitter här. Prova. När ska du få låna min stora modell? Martin Berglund, Kristina Lidström, Ronny Jonsson, Karin Gustafsson, Bengt Sundling, Per Lindqvist, Jesper Westman, Kristina Johansson, Linda Berglund, Gunilla Forsberg, Per-Olof Lidestav, Marcus Jadas, Stefan Svensson, Daniel Eriksson, Ingrid Nygren, Kerstin Persson, Nadja Edström, Åsa Inefjord, Carolina Eriksson, Erling Sandström, Marcus Jonsson, Ingemar Nyman, Barbro Claesson, Albert Safari, Jenny Lundberg, Håkan Holgersson. Birgitta Dahlberg, Tommy Israelsson, René Olofsson, Kristoffer Skåtar, Ulrika Lidström, Ann-Kristin Backlund, Mats Malmgren, Lars-Erik Öberg, Ronny Olofsson, Sverker Holgersson, Anders Glavhammar Norman, Doris Jonsson, Bengt Olsson, Anna-Lena Nyberg, Myrtel Emilsson, Hassan Tabett, Eila Eriksson, Kent Edström, Mikael Gustafsson, Elin Hägglund. Då är vi ju alltså 19 närvarande då.
Och som svar på din fråga, Håkan, så är det ju så att det är ju, och Tommy får rätta mig om jag har fel, men det är ju så att någon utav dem som stod närmast efter Lars Söderström som S-politiker kliver ju upp på hans steg och du fyller på nerifrån. Ja. Visst är det så? Mm. Och nu hade vi ju frånvaro på Nadja Edström. Så då tjänstgör ju du. Förlåt. Barbro tjänstgör. Ja. Så ni tjänstgör ju bägge två. Och så har vi ju tillkommande ärenden. Och nu är man ju så van, jag vill inte vara så nära. Jag hörs ju så bra ändå. Och då tänkte vi så här att på plats 21 så blir det val av ersättare till miljöbygg för Socialdemokraterna. Plats 22 så blir det val av ersättare för andre vice ordförande, Socialdemokraterna. Och 23 är två enkla frågor som är ställda av Socialdemokraterna och som är ställd till socialnämnden och som socialnämnden ska svara på. Och då flyttas ju motioner under beredning till plats 24. Kan vi besluta enligt den ordningen? Och då är det justering. Det är ju den 17 december klockan 13. Plats Eva. Ogen. Och det är ju Liberalerna och Socialdemokraterna. Per-Olof. Kerstin Persson är föreslagen. Kan vi välja Kerstin Persson som ersättare? Nej, som förlåt, justerare. Nej, det är inget val. Jo, bra. Martin, varsågod. Kan vi godta Linda Berglund som... Ja. Tack, ja. Då ses vi på Ogen klockan 13 torsdag den 17 december. Ska skriva upp det. Och då tänker jag också berätta att vi brukar ju ha avtackningar så här på årets sista fullmäktige. Och det brukar ju vara... för stiftelsen, utdelning och lite annat sånt där. Men med tanke på pandemin och så tänker vi att vi skjuter det till aprilfullmäktige. Så att ni vet det. Då avslutar vi. Ajournera mötet för allmänhetens frågestund. Och vi har ju fått in en fråga som från allmänheten. Tack. Den här. Ja. Vi har ju fått in, vi hade ju uppmanat att vi ville att de skulle skicka in frågor i tid. Och vi har fått en fråga ifrån våra eminenta som brukar sitta på och höra plats, Britt-Marie och Gunnel. Och den lyder så här. I en bilaga till kommunfullmäktiges kallelse nämns Gustav Jansvägen som tänkt lokalisering av brandstationen.
Förhoppningsvis är detta en felskrivning då en mer olämplig lokalisering inte finns i vår kommun, då gatan är i miserabelt skick. Vår fråga är om det finns fler i kallelsen som kan påverka kommunfullmäktiges beslut. Vi ber att, ja, och så önskar de oss en god jul och ett gott nytt år. Och jag tänkte att Jimmy kunde svara på den. Kristina, är du som ska svara på den? Ja, ber så mycket om ursäkt. Varsågod Kristina. Ledamöter, åhörare och press, och det här vändes ju då som svar till frågande. Vi har vänt frågan från allmänheten till André Hellnersson som har haft handlagt ärendet. Och han har svarat så här: benämningen av Gustav Jansvägen i kallelsen till kommunfullmäktige är ingen felskrivning. Benämningen förekommer i ett yttrande av en privatperson som inkommit under granskning av detaljplanen. För att undvika feltolkningar av inkomna synpunkter i granskningsutlåtandet så har vi valt att återge alla synpunkter och yttranden i sin helhet, det vill säga i sin originalform. Det är därför möjligt att den som lämnat yttrandet skrivit fel. För att förtydliga ett granskningsutlåtande, ett dokument där kommunen redovisar och besvarar inkomna yttranden under granskningen från såväl privatpersoner som myndigheter. Det är således inte något fel i underlaget, och vi har heller inget har heller inte några andra fel i underlaget. Det är svaret vi har fått från hand. Den som har handlagt ärendet. Mm. Tack så mycket. Då innan vi återupptar mötet så ska jag informera om att fika kommer att ske som vanligt och cirka 14.30. Men med lite annorlunda ordning så vill jag att man går en rad i taget. Och så går man ut genom den där dörren, in, hämtar sitt fika, in via kuvösen och sätter sig på sin plats och fika där. Och sen tar man nästa rad och så, för att vi liksom ska undvika trängsel, tänker jag. Så vi håller oss friska och alerta. Tack för det. Då återupptar jag fullmäktige. Och då har vi kommit till punkt 5. Partistöd 2021, och det är ju 1500 kronor per person, och det är, eller per vald person som är, finns representerad i fullmäktiges verksamhet. Och då är ju Moderaterna har ju 7 mandat, 1500 kronor per mandat. Moderaterna har 7, Socialdemokraterna har 10, Centern har 6 och Liberalerna 2. HD 2, Vänstern 1 och SD 3, bara 2 tomma stolar. Så det är ju alltså summa 31 stycken, så det är ju ett totalt belopp på 43 500. Och kommunstyrelsen föreslår fullmäktige att bevilja utbetalningen av mandatstödet med valledamot representation i fullmäktige för verksamhetsåret 2021. Kan vi besluta enligt kommunstyrelsens förslag? Ja. Jag finner att vi har beslutat enligt kommunstyrelsens förslag. Då är punkt 6, avfallsplan för Umeåregionen. Och kommunstyrelsens förslag där är ju att godkänna framtaget förslag till avfallsplanen inklusive bilagor och anta avfallsplanen för regionen resurshushållning för ett cirkulärt samhälle att gälla från och med 2021-01-01. Jag lämnar ordet fritt. Kan vi gå till beslut?
Kan vi besluta enligt kommunstyrelsens förslag? Ja. Jag finner att vi har beslutat enligt kommunstyrelsens förslag. Då tar vi punkt nummer 7. Gällande renhållning och avfallstaxa för 2021 och att den ska börja gälla från 2021-01-01. Jag lämnar ordet fritt. Kan vi gå till beslut? Ja. Kan vi besluta enligt kommunstyrelsens förslag? Ja. Jag finner att vi har beslutat enligt kommunstyrelsens förslag. Då har vi punkt 8. Bjurholms allmänna vatten- och avloppsanläggningstaxa för 2021. Och jag lämnar ordet fritt. Martin, varsågod. Ha utgifter. Oh, sådär. För att backa. Vi kommer att ha utgifter framöver som nog blir ganska stora. Alltså, i hela Sverige är ju vatten- och avloppsnätet slitet. Och det är mycket stora investeringar som kommer att behövas i framtiden. Nu är förslaget att vi låter den här taxan bero. Vi har haft ett litet överskott i verksamheten under året som har varit. Som det också står i handlingarna. Men så att det inte kommer som en överraskning när vi om något år eller två kommer att behöva höja taxan. Jag tycker att det är viktigt för medborgarna också att vara beredda på att vi kommer att behöva göra investeringar. Och att det också är någonting som är bra naturligtvis. Alltså det här är vårt viktigaste livsmedel. Och vi måste ha ett system som fungerar, en anläggning som fungerar. Men vi får nog vänta oss att det kommer att bli utgifter framöver för vatten- och avloppsanläggningen. Jag ville bara ta chansen, men bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack. Tack så mycket. Om det inte är någon fler som vill ha ordet, kan vi gå till beslut? Ja. Kan vi besluta enligt kommunstyrelsens förslag till fullmäktige? Ja. Jag finner att vi har beslutat enligt kommunstyrelsens förslag. Ja, då är vi på punkt 9. Hörs jag fortfarande bra? Tack. Kommunstyrelsereglementet för intern kontroll. Och jag lämnar ordet fritt. Kan vi gå till beslut? Kan vi besluta enligt kommunstyrelsens förslag som föreslår fullmäktige att anta förslaget reglementet för intern kontroll? Ja. Jag finner att vi beslutar enligt kommunstyrelsens förslag. Då är vi på punkt 10. Riktlinjer för brandskydd och brandskyddspolicy. Och jag lämnar ordet fritt. Kan vi gå till beslut? Ja. Kan vi besluta enligt kommunstyrelsens förslag till fullmäktige? Ja. Jag finner att vi har beslutat enligt kommunstyrelsens förslag. Idag går det undan. Det tar ju längre tid att bläddra än att besluta. Jag kanske inte ska säga så där. Men då är vi på nummer 11. Och det är ersättning till förtroendevalda. Och jag lämnar ordet fritt. Kristina, varsågod. Kristina för Moderaterna, varsågod. Kanske jag ska säga till och med. Ordförande, presidium, ledamöter, åhörare och eventuell press som sitter på andra sidan skärmen.
Ersättning till förtroendevalda. Det som vi har upptäckt det är att vice ordförande i nämnder har fallit bort i texten, i löptexten. Så därför så är frågan uppe. Vi har använt reglementet som om det stod vice ordförande i nämnder i texten. Så att jag yrkar på bifall till kommunstyrelsens förslag, för den innebär ingen ändring ekonomiskt. Tack så mycket. Kan vi gå till beslut? Ja. Kan vi besluta enligt kommunstyrelsens förslag till fullmäktige? Ja. Jag finner att vi har beslutat enligt kommunstyrelsens förslag. Då tar vi här Då är det nummer 12, antagande av detaljplan fastighet Lannen 4, och jag lämnar ordet fritt. Per Lindqvist, Liberalerna, för du sitter på Liberalernas plats. Ja. Välkommen. Ordförande, presidie, ledamöter och som sagt eventuella andra på andra änden. Vansinne är väl det första ordet jag kan tänka på då det gäller det här. För vi beslutade trots allt en gång 2017 att bygga ut brandstationen enligt vad brandmännen ville ha ett förslag framtaget. Där hade de lösningar på hur det skulle gå till under byggtiden och det mesta hade de tagit fram redan. Sen när vi nu börjar hatta med massa flytter av en eventuellt och grejer på, det har gått flera år. Och nu börjar vi dessutom med en stadsplaneändring där vi inte ens har bestämt om vi ska flytta brandstation dit. Vi kastar pengar i sjön, medborgarnas pengar i sjön, till något som sagt jag tycker är vansinne. Så avslag är väl mitt förslag så att säga. Tack. Per-Olof, varsågod. För C, Centerpartiet. Man ska ju komma ihåg att säga sånt där. Varsågod. Ja. Ordförande, presidieledamöter, åhörare. Det har blivit en liten tradition nästan det här att ta upp en detaljplan varje kommunfullmäktige. Det känns ju bra. Det börjar hända någonting. Vi är många som näst knappt minns när man tidigare tog någon detaljplan. Så det är ju bra. För det betyder att det händer någonting. Sen för ett år sedan så tog kommunstyrelsen ett enhälligt beslut att vi skulle ta fram en detaljplan som skulle redovisas till fullmäktige. Och kommunfullmäktige tog dessutom det beslutet. Och det var som sagt var ett enhälligt beslut i kommunstyrelsen. Det här har ju varit lite av ett skitår kan man lugnt påstå. Corona har som tagit greppet av oss hela året. Det är inte kul. Jag vill passa på tillfället och tacka alla medarbetare, alla i kommunen som har fått ställa om på många olika sätt. Gjort ett fantastiskt jobb. Kanske speciellt de inom vård, omsorg och skola. Det är alltså, man brukar prata om vardagshjältar. Men speciellt inom omsorgen så är man både vardags- och helgdagshjältar. Så vill jag också passa på att önska alla mina vänner god jul. Om ni inte har annat för er så kan ni ju titta på kommunens fina gran här ute. Det känns som en bra idé. Och att nästa år när pandemin är över, då går vi tillsammans framåt. Tack för ordet. Tack så mycket. Kristina, varsågod.
Ordförande, presidium, ledamöter och åhörare. Jag tänkte hålla mig fast vid detaljplanen fastighet Lönnen 4. Det är ju så att den här detaljplanen, den ligger som underlag till beslut, ett beslut framgent hur vi ska göra med lokalisering av brandstation. Den behövs när vi tar beslutet. Så att jag ser att dagens beslut är av vikt för att vi ska ta ett bra beslut framgent kring brandstation. Däremot så är det så att vi tar ju inte en lokalisering idag vars vi ska bygga, utan det här är ett underlag till beslutet vid nästkommande kommunstyrelse. Jag yrkar på bifall till kommunstyrelsens beslut där man dessutom har förtydligat att kommunchefen har i uppdrag att även ta fram underlag så att vi kan ställa fyrkanten och Lönnen mot varandra och se vilket är det bästa stället att placera en brandstation. Så återigen, bifall till kommunstyrelsens beslut. Förslag till beslut. Tack så mycket. Kan vi gå till beslut? Och nu måste Tommy hjälpa mig lite. Nu har vi ju två förslag. Kommunstyrelsens förslag och Per Lindqvists förslag om avslag. Och då, om jag nu påminner mig rätt, så röstar vi ja för... Du ställde bara mot varandra först. Ja. Kan vi besluta enligt kommunstyrelsens förslag? Ja. Ja. Jag finner att vi har beslutat enligt kommunstyrelsens förslag. Ja. Tack, tack, tack. Nej, det kan du göra. Du är välkommen in med reservation. Under mötet. Ja. Innan vi avslutar. Innan vi avslutar. Har jag stängt? Nej. Då tar vi punkt 13. Plan- och bygglovstaxa. Och där föreslår kommunstyrelsen att anta plan- och bygglovstaxan som börjar gälla från och med 2021-01-15. Jag lämnar ordet fritt. Kan vi gå till beslut? Ja. Kan vi besluta enligt kommunstyrelsens förslag? Ja. Jag finner att vi har beslutat enligt kommunstyrelsens förslag. Har vi punkt 14. Taxa och avgifter inom miljöbalkens område. Jag lämnar ordet fritt. Kan vi gå till beslut? Ja. Kan vi besluta enligt kommunstyrelsens förslag? Ja. Finner att vi har beslutat enligt kommunstyrelsens förslag. Punkt 15. Taxor och avgifter inom socialnämnden för vård och omsorg och verksamheten för myndighetsbeslut och öppenvård. Jag lämnar ordet fritt. Ingrid, varsågod. Ska se hur nära jag törs gå. Hörs jag nu? Jättebra. Ordförande, presidieledamöter och åhörare. Vi har idag ett mycket frikostigt avgiftssystem inom Bjurholms kommun, äldreomsorgen, sociala delen. Och den enskilde får alltså mycket insatser till mycket låg kostnad.
Den stora förändringen som man kanske kan se är att vi går från timmar per vecka till timmar per månad. Och det är det som är grunden då. För att belysa det här, det finns även med i handlingen, men att för att nå maxtaxan, vilket är den högsta avgift vi får ta ut av den enskilde, så behöver man i Bjurholm idag få 130 timmar per vecka, och i Robertsfors, som är en jämförelse, kan man säga 5,5 timme kan man få för samma. Då är man upp på maxtaxa. Så det är väl det som, om man belyser det, så ser man att det är stor skillnad. Och med det här liggande förslaget så kommer vi att ligga på typ 30 timmar innan man når maxtaxan. Och det berör inte de som har små medel att betala med, utan det är de som har medel. Och den här taxan kommer inte att tas i bruk idag, utan det är först när vi har ett nytt system i bruk. Och det blir kanske i vår, höst. Det är inte säkert. Så att jag yrkar bifall till KS förslag. Tack. Tack så mycket. Inga fler som vill ha ordet? Kan vi gå till beslut? Kan vi besluta enligt kommunstyrelsens förslag till fullmäktige? Ja. Jag finner att vi har beslutat enligt kommunstyrelsens förslag. Då är punkt 16. Ersättning för ledsagande service. Jag lämnar ordet fritt. Kan vi gå till beslut? Kan vi besluta enligt kommunstyrelsens förslag till fullmäktige? Ja. Finner att vi har beslutat enligt kommunstyrelsens förslag. Och så har vi punkt 17. Sammanträdesdagar för kommunfullmäktige 2021. Och sammanträdesdagar är på måndagar. 19 april, 14 juni, 25 oktober och 13 december. Och förberedning måndagar 6 april, 31 maj, 11 oktober och 29 november. Kan vi gå till beslut? Ja. Kan vi besluta enligt liggande förslag? Ja. Jag finner att vi har beslutat enligt liggande förslag. Då har vi, lämnar jag över till valberedningen. Nej. 18. Ja. Jag ber så mycket om ursäkt. 18. Ny ledamot ersättare i kommunfullmäktige för S. Och då har ju, och fullmäktige godkänner ju länsstyrelsens beslut om ledamot Håkan Holgersson S och ersättare Mikael Gustafsson S. Kan vi gå till beslut? Ja. Beslutar efter förslaget. Ja. Länsstyrelsens beslut. Vi följer länsstyrelsens beslut. Då har vi 19. Ny ersättare för ledamot i kommunfullmäktige för Kristdemokraterna. Och där har länsstyrelsen utsett att som ny ersättare är Anna-Lena Nyberg, Kristdemokraterna. Kan vi gå till beslut? Ja. Kan vi besluta enligt länsstyrelsens förslag? Ja. Jag finner att vi har gjort det. Och så har vi en likadan då, på nummer 20. En ny ersättare för ledamot i kommunfullmäktige för Moderaterna. Och länsstyrelsen föreslår Mats Malmgren, eller har godkänt Mats Malmgren för Moderaterna som ersättare. Kan vi gå till beslut? Ja. Kan vi besluta enligt länsstyrelsens beslut? Ja. Finner att vi har det. Sen
Det var nu jag fick slut på papper. Nu lämnar jag över ordet till Kerstin och Liberalerna i valberedningen. Ordförande, presidiet, ledamöter, åhörare och övriga. Ja, valberedningen har haft ett sammanträde idag och har då utsett ett förslag till ersättare i miljö- och byggnämnden för Socialdemokraterna. Och vårt förslag är att utse Nadja Edström som ersättare i miljö- och byggnämnden. Mm, tack. Kan vi besluta enligt valberedningens förslag att Nadja Edström går in som ersättare i miljö- och bygg? Ja. Hindrar att det är beslutat? Ja. Varsågod. Sen har vi då att val av ersättare för andre vice ordförande i kommunstyrelsen. Martin Berglund har ju för avsikt att ta tjänstledigt under en period under våren. Från 1 februari till 31 maj. Och då behöver vi utse en ersättare för honom under den perioden. Alltså inte en ersättare utan en ny ordinarie andre vice ordförande under den perioden. Vårt förslag då är att Linda Lindberg... Berglund. Linda Berglund. Det var några år sedan du hette det. Linda Berglund utses som andre vice ordförande i kommunstyrelsen under perioden 1 februari till 31 maj 2021. Mm. Kan vi besluta enligt valberedningens förslag? Ja. Ja, okej, tack. Då beslutar vi enligt valberedningens förslag. Ja. Tack. Varsågod Martin, Socialdemokraterna. Det var svårt att säga idag. Ja, men tack ordförande. Jo, jag tänkte att det kan vara lämpligt att lägga några ord här också. Jag har en processutbildning som jag behöver genomgå under vårterminen. Så därför kliver jag av andre vice ordförandeposten. Det kändes rimligast för både för allmänheten och för vår politiska verksamhet att jag kliver av helt. För det kommer vara mycket, jag kommer behöva fokusera på studierna under den här tiden. Så att vi, ja, med de orden så får jag tacka till ett ypperligt bra beslut också. Tack. Ja, men lycka till med studierna får vi väl säga då. Då så har vi punkt... Okej, jag tar ordet igen. Tack. Varsågod. Jo, jag fick till mig från kommunstyrelsens ordförande här att jag kanske precisera vad det innebär också. Jag kliver ju inte av mina uppdrag, varken i fullmäktige eller i kommunstyrelsen. Men däremot rollen i presidiet kliver jag ju bort ifrån. Så att vi behöver inte göra några extra val. Och för vår organisation, vi har inte så många möten per år heller, så skulle det inte vara görbart. Så övriga uppdrag behåller jag ju, men ni förstår också den, jag kommer inte kunna lägga lika mycket energi på det. Så tack för tydligt. Tack. Är det min tur nu? Nej, men så har vi ju den här extra punkten. Det har ju inkommit till fullmäktige två frågor som är ställda till socialnämnden. Och frågorna är lämnade skriftliga och svaren är också lämnade skriftliga. Och det är ju så att nu kommer frågeställaren få ta upp frågorna och så kommer den svarande få läsa sina svar. Och sen är det ju, det blir ju ingen debatt i det här så, utan det är ju bara mellan de två som dialogen ska ske. Så därför lämnar jag ordet till Martin Berglund. Tusen tack, ordförande, presidie, ledamöter och åhörare. Ja, det här är lite grann av en ny metod så där, för att få upp stämningen i fullmäktigesalen. Det går ju alldeles för fort. Så vi prövar lite nya grepp här. Men som sagt...
Vi har två stycken enkla frågor och jag kommer att ställa dem en i taget. Och frågorna ställs då till socialnämndens ordförande. Och så jag tänker att jag tar fråga ett och sen får Ingrid svara på den helt enkelt. Ja, det här första frågan handlar om reglementet för internkontroll. Vi har ju precis antagit det. Och det var ju förträffligt bra att vi får in ett sånt reglemente. Men det ligger i samhällets intresse att utveckla möjligheten att kunna rapportera oegentligheter. I det här dokumentet så finns det en paragraf som heter visselblåsare. Och visselblåsarfunktionen specifikt skapar strukturer som möjliggör att hinder i form av byråkrati och maktförhållanden bryts ner. Det ska inte råda något tvivel om att rapporteringar av oegentligheter är samhället och kommunens verksamheter till gagn. Det får inte finnas några osäkerheter eller någon oro för repressalier eller liknande när det gäller visselblåsare. Så vår oro ligger främst på majoritetens beslut att stryka paragrafen ur dokumentet och vilka signaler som man då skickar i och med det beslutet. I socialnämndens protokoll står det nämligen från den 4 november 2020 att man valde att besluta att ta bort visselblåsarfunktionen mot Socialdemokraternas vilja, vill jag då tydliggöra också. Men min fråga är då, varför beslutar ni i nämnden att ta bort visselblåsarfunktionen ur reglementet för internkontroll? Tack. Varsågod Ingrid. Ordförande, presidieledamöter och åhörare. Hoppas min röst håller. I reglementets paragraf 5 och 6 finns ett tydligt uttalat direktiv att alla avvikelser och missförhållanden ska rapporteras skriftligt för att undanröja och stoppa felaktigheter på alla nivåer i verksamheten. Redovisning av internkontrollen ska ske till politiken en gång per år. Det är politikens skyldighet och ansvar att ge verksamheterna de verktyg och resurser som krävs för att verksamheterna ska fungera efter de mål politiken fastställer. Politiken måste visa tillit och förtroende till organisationen genom fastställda riktlinjer och policydokument och utgå ifrån att de efterlevs. Som medborgare har alla rätt att vara anonyma i sina kontakter med media om missförhållanden på sin arbetsplats. Som medborgare har alla rätt att polisanmäla brottsliga handlingar om så vore fallet. Därför ansåg vi att visselblåsarfunktionen var överflödig. Tack. Martin. Ja, men tack för svaret. Jag tänker så här, i det här reglementet så här visar det typ paragraf 5 och 6 att det skulle vara tillräckligt. Och vi menar på att paragraf 5 och 6 stipulerar skyldigheter. Alltså skyldigheter att följa regler och anvisningar som anställd och skyldighet att rapportera till närmsta chef. Paragraf 7 som är då visselblåsaren. Det ger ju möjlighet att rapportera brister anonymt inom organisationen. Och jag vill även mena på att resonemanget i svaret innebär också att anställda ska gå till media eller polisen direkt och inte internt inom organisationen. Men jag tackar för svaret och KS förslag till beslut och det beslut vi nu tog i fullmäktige innebär att visselblåsarfunktionen finns med i reglementet. Så det är tillfredsställande med det. Tack. Tack så mycket. Då tar vi fråga två. Ja. Varsågod Martin, för Socialdemokraterna. Tack för ordet. Kanske man ska tydliggöra. Ja, fråga nummer två, det gäller då pilotprojektet sjuksköterska i beredskap. En oenig socialnämnd har den 4 november 2020 beslutat genomföra ett pilotprojekt där ett bemanningsföretag ska lösa behovet av sjuksköterskor på obekväma tider. Det finns mycket att önska kring det här. Rent ideologiskt så tycker jag att det är vansinne. Riskanalysen som har inkommit i ärendet gör gällande att förändringen skulle påverka arbetsmiljön negativt på alldeles för många sätt för att det skulle vara ansvarsfullt att genomföra det projektet.
Anmärkningsvärt är det faktum att det här ärendet aldrig har landat på kommunstyrelsens bord. Jag anser att det är en viktig organisatorisk förändring och definitivt en viktig förändring för personalen. Kommunstyrelsen är vår personalnämnd i Bjurholm. Så nu är min fråga då, och den ställer jag också till socialnämndens ordförande. Tycker du som socialnämndens ordförande att ni hade rätt att besluta om den här organisationsförändringen utan att passera kommunstyrelsen? Tack. Tack så mycket, Martin. Varsågod, Ingrid, socialnämndens ordförande. Ja, ordförande, presidie. Förlåt. Centerpartiet. Ordförande, presidie, ledamöter, åhörare och eventuellt press. Det togs ett beslut i socialnämnden den 4 mars i år av en enig nämnd som ett led i ett besparingsbeslut. Detta blev inte genomfört under sommaren på grund av rådande coronapandemin, utan projektet skulle genomföras under senhösten. Men på grund av kort varsel inför start så kunde inte bemanningsföretaget ordna personal. På grund av detta måste projektet flyttas fram till år 2021. Så ett nytt beslut behövdes och togs av en oenig nämnd den 4 november. Frågan lyftes på kommunstyrelsens sammanträde den 24 november. Men togs inte som ett extra ärende, utan man enades om att uppdra till KS-presidiet att initiera en översyn av delegationsordningen för nämnderna avseende personalärenden. Som ordförande i socialnämnden så anser jag att detta endast är ett projekt på 8 veckor och inte någon bestående organisationsförändring. Däremot, om utfallet av projektet i förlängningen skulle medföra ett nytt sätt att arbeta inom Bjurholms kommuns äldreomsorg, så är det självklart ett ärende för kommunstyrelsen. Tack! Tack så mycket. Varsågod, Martin. Ja, tack Ingrid för svaret. Om jag då ska problematisera så innebär det då att om man tidsbegränsar en organisationsförändring så behöver beslutet inte passera personalnämnd. Det är så jag tolkar svaret. Jag tackar för svaret även om jag inte håller med i sakfrågan. Tack. Anser kommunfullmäktige att fråga 2 är besvarad? Tack så mycket. Då är det dags för 24 motioner under beredning och jag lämnar över till kommunchefen. Välkommen. Eller ja, välkommen. Du har ju suttit här med oss, men välkommen hit på scen. Och tack för det fantastiska mikrofoner som fungerar. Ja, vi kan väl börja med mikrofonerna. Det är betydligt bättre och jag hoppas att det är bättre också på andra sidan, ni som lyssnar. Motioner under beredning är fortfarande under beredning och då avser två motioner. Det ena gäller medborgarförslag och det andra handlar om en gatukorsning, en vägkorsning så att säga. Men svaret är, de är fortfarande under beredning och de ska svaras innan oktober 2021 i fullmäktige. Tack. Tack så mycket. Ja, då är vi slut på punkter. Då tackar jag så mycket för era åsikter och tankar och idéer. Och så ser jag fram emot att få ses. Och att vi förhoppningsvis har mindre pandemi då. Eller att vi har åtminstone fått vaccinera oss så vi kan få umgås lite grann. Och så önskar vi från presidiet er en jättegod jul och ett gott nytt år. Och att ni håller i, håller ut och håller avstånd vars ni än befinner er. Följ restriktionerna så gott ni kan. Så ska vi nog hålla oss fortsättningsvis på benen här i Bjurholm.
Men då kommer ni ihåg vad jag sa om fikat. Nu måste vi kanske kolla här med köket om det är okej att vi smyger runt där och hämtar. Ser du om det ser okej ut, Jimmy? Jag kollar med. Ja. Men så tänk då på att ta höger ut genom den dörren. Och så runt så och tillbaka in så här. Och så håller ni avståndet under tiden. Tack så mycket. Och så avslutar vi fullmäktige för 2020. Tack.